Erik. Ah, du, där var du. Hur mår jag? Ha, du. Ja då. Jag var på tur igår. På uppe i vad kan jag säga det? Uppe i Afrika och det. Hur mår jag? Så fan det nog gått i pussen då. Den var god. Det var jag. Så du hör. Jag tog en. Och det drack här så fan vet du. Det där drog så fan vet du. I alla fall så gick jag ner då. Till pappen och dig. Och tog mig en Faris. Och det. Någon alkohol. Det är engelskt. I alla fall. Så tog jag mig till Faris och det. Och drack mig jävligt god i jassen. Så jag blev lite gott i stiga. På vad jag. Och så. Då vet du. Då går du Faris på smäll. Du drog mycket då med dig. På en smäll. På vad jag. Så. Så bort i hjörnet då. Så satt jag lite sån. Jag är så gammal. Och jag var runt i. Mitten av 50 år och det för att jag menade att allt